Vi börjar med att titta på gränssnittet i Scratch. Det finns många flikar och många rutor, men det finns nog ett ganska enkelt system bakom allt detta. Vi börjar med den lilla rutan här. Och det är alltså skärmen, TV-rutan, det är där som resultatet kommer att synas. Vi kan alltså inte röra eller vi ska inte försöka programmera någonting i den här rutan, utan det är bara resultatrutan. Nedanför har vi någonting som kallas sprite. Och med sprite menar vi någonting i stil med en pappersdocka. En pappersdocka kan få andra kläder. Vi kan flytta på den. Och här har vi katten som är just den här spriten. Vi programmerar också spriten och vi ser här, lite försvagat, så har vi bild på just den här samma spriten. Så programblocken som vi lägger här, så det är då knutna till den här spriten. Om vi klickar på bakgrunden, så då försvann spriten. Och vi såg också att det hände någonting med alla våra programbitar. Till exempel rörelsen försvann eftersom en bakgrund inte kan röra på sig. När vi går tillbaka till katt-spriten så då får vi tillbaka rörelseprogrammeringsblocken. De här olika färgerna betyder att våra programmeringsblock är grupperade på olika sätt. Det är alltså inte flera som finns här utan vi snabbt hoppar vi bara till olika delar av de här blocken. Under fliken har vi klädsel och ljud men de är inte aktuella nu till en början. Vi får spriter genom att gå in på den här gröna bollen. Och här får vi välja olika typer eller visa alla på samma gång. Vi kan också skapa egna. Samma sak med scen och bakgrunder. Vi väljer en bakgrund. Och så ser vi här i resultatfönstret att bakgrunden kom hit. För att ta bort bakgrunden så går vi till fliken här och klickar på lilla knappen där.